Hej bovar. Vet du vad vi ska göra nu? Nu ska vi göra rent den här soffan. Jag har bestämt mig för att jag absolut inte vill göra mig av med min rosa soffa. Och Bianca har varit så här, okay, jag ska ta med den här skitiga soffan. Alltså det kommer inte hända. Älskar den här. Älskar den. Nu har jag varit och hyrt en maskin som man ska tvätta soffan med så den blir som ny. Det är en av alla mina geniala idéer som jag bara får. Tänker jag hyr den en dag, gör rent den där soffan, sen ska hon få se. På trissor. Nej, men det här kommer jag ju aldrig förstå. Åh, herregud. Det är det värsta jag vet. Teknik. Ja, men så fort det är saker som ska sättas ihop eller... Åh, jag får panik. Jag tror jag måste läsa först. Denna apparat är ej avsedd att användas av personer med begränsade psykiska, sensoriska och mentala egenskaper. Såvida de inte befinner sig under uppsikt av en person ansvarig för en säkerhet. Okej, okay, vad kört. Då kan jag inte. Jag är ju lite och tassa på de gränserna med den här flytten, så... Lider jag lite av psykisk ohälsa faktiskt. Absolut inget händer. Det är det jag säger. Varför funkar aldrig sånt här för mig? Ah! Ja, nu slutade det spruta. Ja, man ska nog hålla inne knappen. Det glömde de visa utan. Aha, jag glömde hålla in knappen. Jag vet inte om det blir rent. Alltså jag ser ingen skillnad bara direkt. Nej, men sluta! Ja, den är... Nu är den liksom dyngsur, den här soffan. Och det här ser inte så fint ut. Eller ska jag bara lämna in dem på kemtvätt helt enkelt? Ja, nu tappade jag lite sugen där. Tappa sugen. Fan, jag är rolig hela tiden. Helt sjukt. Just nu så ser den värre ut än vad det gjorde från början. Ja, kan man förstå. Kanske inte ska hålla på och få såna här briljanta idéer överhuvudtaget faktiskt. Nu ska vi kolla på den här maskinen. För den här är inte så svår. Men grejen då är då att man har ju både då strömmen förstås och sen så att man på munstycke får få massa vatten. Och den stod ju hon då och fläskade på soffan hela tiden. Det är klart hon dränkte ner den. Nu ska vi ta den här lilla. Ska vi se om vi kan få den att funka. Kommer det låta lite. Stopp. Och så kör vi bara så här. Det här klarar vilken amatör som helst. Bara man inte har för mycket vatten. Voila. Jag måste ta pianostolen också. Jädrar. Den sitter inte fast i munstycket riktigt så här. Ser du? Övning är färdig igen. Nu börjar det likna något. Perfekt. Nu är det klart. Pernilla skulle gjort det här, men ja, det landade på mig till slut för hon verkade inte hinna. Det är väl det som är bra när man är två. Hon gjorde i alla fall merparten av det. Pernilla här. Gillade du det här klippet så klicka här så kommer du direkt till Discovery Plus och kan se hela avsnittet av Wahlgrens värld.